Välkommen till Linköping. En liten stad som liknar den stad du själv kommer ifrån faktiskt. Här bor barnen Linn och Saga. Men här bor också den elake borgmästaren Sigvard Solander. Dans, usch, sång, usch. Barn ska vara tysta och stillsamma. Nu ska vi få stopp på Sigvard Solander, borgmästaren här i stan. Han är riktigt läskig och bister och tvär och skrämmer vartenda barn. Nu sätter vi fart, och när det är klart så får man skratta och dansa och sjunga hela dagen. Vi smyger oss fram, kittlar att vi kan, kittlar att vi kan, kittlar att vi kan, ja! Så kan man skratta och dansa.